Vi ska kolla på Levande läroplan för förskolan och jag är inloggad som Lina Seger som är förskolepedagog och hon har bland annat gruppen Isbjörnarna som vi går in i. För Här vill vi se hur vi har jobbat med gruppen Isbjörnarna utifrån läroplanen, så vi klickar på läroplan här. Och då ser vi vilka mål som finns i kapitel 2 och hur vi har arbetat med dem. Så här kan vi då se att, att målet utvecklas i nyfikenhet. Har vi, där har vi delat ut en planering till gruppen. 12 lärlogsinlägg har vi skrivit. Vi har gjort fem reflektioner och en analys. Så här har vi jobbat med hela kvalitetshjulet. Utveckla självständighet, där har vi skrivit två lärlagsinlägg, så här har vi lite mer att göra. Och de andra målen har vi ännu inte arbetat med. Så på det här sättet så kan vi se hur vi har arbetat med gruppen utifrån läroplanen. Och Vill vi då till exempel hitta planeringar för att komplettera här, till exempel de här två målen, så bockar vi i dem och så klickar vi på sökplaneringar Och då kan vi söka på planeringar till exempel från hela landet eller från vår förskola eller vad vi nu vill Och sen så kan vi då fortsätta att arbeta med isbjörnarna Så på det här sättet så jobbar vi med Levande Läroplan i förskolan inne i Unikum